say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed by the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. You want to really see something that's said, take a look at what happened. Move to spare. Hold. When you're ready. On you. Ready? Move. Up. Move. Go. Hawkeye's here. Hawkeye's here, move it to the spare. Spare, get ready. Spare, get ready. We ready? Are we good? Shooters down. Shooters down. Are we good to move? Clear. We're Let's clear. move, We're let's clear. move. We're clear. Come on. Let me get my shoes. Let me get my shoes. I got you, sir. I got you, sir. Let me get my shoes. Hold that in your head. It's bloody. So we got to move to the bus. Move to the bus. Let me get my shoes. Okay, my shoes down. Come on, get the shoe. Watch out. Ja du, nu är det igång. Mycket händer det nu. Det är upploppet. Mycket är det konstigt nu. Det är jättemycket man undrar. Ja. Jag undrar den där Secret Service-gänget där, vad höll de på med? Ja, De blottlade ju våran... de ordinarie var ju lediga så de fick ju ta några stand-in. Ja, och då undrar jag, var det Central Casting? För de verkar ju inte veta vad de gjorde riktigt så där jättebra. Nej, det kan man lugnt säga att de inte visste. Nej, och om man tittar på de skyttarna som de hade hyrt in då. Och om man tittar riktigt noga, ni får spela fram och tillbaka några gånger, så han siktar, han höjer huvudet över siktet och geväret och så går han ner, buttar lite på gevär och sen skjuter han. I min värld så är det väldigt stor chans att det hamnar var som helst. Jag har aldrig skjutit med ett gevär så jag har noll aning om hur det går till. Alltså. Jag skjuter med pistol och det blir ju mindre sving med en kort än med en lång pipa, tänker jag. Men jag är ingen expert. Jag tycker det ser konstigt ut i alla fall. Och ja, kika. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that's said, take a look at what happened.
after Secret Service Barbie, a highly trained member of the Secret Service, removes her weapon from its holster for the very first time in her career. She struggles to return her pea shooter as though it's her first day on the job. Fortuitously, her skills from a previous life as an amateur actress come into play, allowing her to convincingly mimic the swift draw of the weapon and scan the horizon for threats. Chewing her gum nonchalantly, she attempts to exude a tactical demeanor, reminiscent of a fusion between the Blues Brothers and Rosie O'Donnell. Despite her efforts, our agent's attempt to return her wireless hole punch to its home results in another failure. While she may have faltered at this most basic of tasks, she certainly looked cool while doing it. Ja, säkerhet var det frågan om. Secret Service-chefen där, Kim Kittel. Kittel, Kit betyder ju luras. Ja. De ger lite namn nu. Crooks har de ju döpt skytten till. Ja, det var bara... Den vet jag inte riktigt vad vi ska tro om överhuvudtaget. Men hon har ju fina vänner i varje fall. Ja, hon är i gott sällskap. Ja. To expand hiring, they're aiming to have 30% women recruits by 2030 and even allowed YouTube influencer Michelle Carre to train with agents. But I'm very conscious as I sit in this chair now of making sure that we need to attract diverse candidates and ensure that we are developing and giving opportunities to everybody in our workforce, and particularly women. That workforce will be pivotal for the 2024 campaign season, which for the first time includes a former president who already has lifetime protection. Agents were there when Donald Trump was arraigned in New York. We were able to work out the details ahead of time of how that particular day was going to go, but we will always ensure the safety of all of our protectees that we have. The service has a zero-fail mission, a mission officers are training to uphold, pretending this field is the most famous address in America. She would know. The 28-year veteran was on the team that evacuated Vice President Dick Cheney on 9/11, and she served on then Vice President Biden's protective detail. He named her director in mid-2022. Amid a swirl of controversy over the agency deleting nearly all of its text messages from January 6th. The agency says that was due to a data migration. System migrations happen, but I think for a lot of Americans, it just doesn't pass the smell test, given the timing and the volume of messages deleted. Well, it's unfortunate that that would be the assumption that people would make. Our integrity is everything, and there was nothing nefarious attached to that. Their integrity... Ja, om man tittar på upplägget liksom, uppifrån, det är väl en sån här Google Earth-bild eller någonting. Så högst upp där, den gula ringen, det är den påstådda skyttens placering. Och ner till höger så är det en brun pil och där är Trumps militär då som ska skydda honom. Och den vita ringen är Trumps placering när skotten utspelas. Så där stod han och pratade. Och ja, jag vet inte. Men jag tycker ju att det är konstigt att man inte har placerat någon på det taket. Ja, men det var ju för att det var ju så brant. Var det brant? Ja. Okej, men du, det får vi höra på. So, Kimberly Cheadle, appointed by Mayorkas, the head of the Secret Service, arrogantly came out today in a press release in the Wall Street Journal, New York Times, you name it. We'll put a link below. And said, oh, we didn't put Secret Service on the roof 450 feet away from Trump at the police command center because the roof was slanted. It was dangerous. We're talking about a roof like this, folks. Absolute total crap from these politically correct bastards. They ordered the stand down. They've been caught red-handed. And the whole world is waking up to the fact they did this. He was doing the job. I wouldn't even be doing this. I could get some beautiful places, the gorgeous ocean, the Mediterranean. Look, they're all pointing. The Atlantic, maybe the Pacific. Yeah, someone's on top of the roof. Look. There he is right there. Right there, see him? He's laying down. See him? Yeah, he's laying down. Instead, I'm here with you fighting like hell to get a Senate. What's happening? And to make sure we take back the White House, because if we do, we're going to make America better than ever before. We're going to make it. Yeah, look. There he is. Easy, because we have millions and millions of people in our country that shouldn't be here. Dangerous people, criminals,
We have criminals. We have drug dealers. We have people that should not be here. Right on the roof. It's much tougher than it happens. You went right on the roof, big guy. Ni ser en röd plutt. En svart hatt. Ja, har det satt hatt. Han är cool hela skjutningen igenom. Han står still. Ni ser han där när de zoomar ut också. Ja, han sätter sig ner en stund och tar upp telefonen. Ja, men det är på slutet. Han står still mitt i skottlossningen. Och det undrar jag, är inte det farligt? Jo, det kan det nog vara. Ja. Men vem är han? Ja, Vincent Furska, jag kan inte uttala efternamnet riktigt. Men han är hopkopplad, i varje fall sammanlänkad med Trump har varit länge. Och jag tror att han jobbar på hans kampanjkontor för första valet eller något sånt där. Ja, han är ju lite udda i sitt utseende och han poppar upp bakom Trump på de här talen ibland. Jag har fler filmer på där han, vi behöver inte ta med allt, men där han dyker upp bakom. Några jag lyssnar på säger att han brukar dyka upp när det finns lite bra med dolda budskap i saker och ting. Kan mycket väl vara så. Han Kanske har i varje fall en gul tygstycke i fickan. Ja. Som de kallar för någon Q-flagga. Sen vad det betyder, det vet jag inte. Nej, jag vet inte heller. Men Q står för karantän. Ja. Så frågan är, vem är det som är i karantän? Ja. Ska vi höra om han har något att säga? Tror du han skulle ha något att säga? Jag vet inte. Man vet aldrig. Vi kollar. America, have you been paying attention? Keeping up with all the distractions? Are you enjoying the show? Since millions of Americans peacefully gathered in our nation's capital on November 14th and December 12th of 2020 and January 6th of 2021, the elite liberal media has done everything to take away our voice. We've settled for surrogate voices like Tucker Carlson, but that's not enough anymore. The media fired Tucker and Don Lemon on the same morning to distract from the truth, the real story. They all have the same puppet masters, and we the people want to know who's pulling the strings. The fake news doesn't speak for we the people. Let's cut the strings. Turn off TV. Stop listening to the mainstream media. Get on Rumble, Truth Social, Twitter, and Telegram. Find citizen journalists. Find other Americans who are tired of the bullshit brainwashing. The media wants to silence we the people. The mainstream media is not the free press. They are the public relations arm of the swamp. Until there is a legitimate, transparent investigation into the events of January 6th, we the people have not truly been heard. The coverage of January 6th on Tucker was almost non-existent. Not enough. 14,000 hours of footage, and we got 2 segments starring the QAnon shaman. Come on, man. Chuck Schumer does not dictate the truth. He doesn't. Fox News host Tucker Carlson ran a lengthy segment last night arguing the January 6th Capitol attack was not a violent insurrection. I, so many others who were here in the Capitol, and millions of Americans are just furious with Tucker Carlson and Kevin McCarthy. Fox News, Rupert Murdoch, tell Carlson not to run a second segment of lies. You know it's a lie. You've admitted it's a lie. And Speaker McCarthy is every bit as culpable. What a low point for Speaker McCarthy. What a low point for Fox News. I condemn Mr. Carlson for siding with the enemies of democracy. I strongly condemn Speaker McCarthy's action and fiercely oppose his decision to share this footage with Carlson. I urge Fox News to order Carlson to cease propagating the big lie on his network and to level with their viewers about the truth behind the efforts to mislead the public. Conduct like theirs, just asking for another January 6th. America is waking up. We, the people, will not be threatened. If January 6th was truly an insurrection in the most heavily armed country, in the most secure place in the world, the insurrectionists will still be in charge. It's all a show, a shit show, and it's time to stop watching. Turn off the TV. Cut the strings. My name is Vincent Fusca, and I'm going to tell you the truth. Let's save America.
Save Americana. It's time to conserve the nation. Vem var det som sköt då? Det var en stackars liten pojk. En 20-åring. Ja. Säger man i alla fall. Mm. Och han var ju ensam om det där. Mm. Han överlistade Secret Service och den lokala poliskåren, hade utrymme att sätta upp en stege till ett vitt hustak 150 meter från den talande presidentkandidat, klättra upp, ställa i ordning vapnet och skjuta. Och tror du att han hade hjälp inifrån är du konspirationsteoretiker. Ja, självklart. Jag tycker det, men det är en rätt skoj text faktiskt. Ja. Vad säger då svenska tvn? Eller nyheter, Ja. SVT? Ja. Hans sista timmar innan han öppnade eld. Och det är bara att sätta paus och läsa om ni vill det. Men då står det mitt i där. På fredagen har han besökt en skytteklubb där han ska ha övat på att skjuta. Dagen efter under lördagsmorgonen, och det var ju lördag eftermiddag han sköt, så åkte han till affären och handlade en stege. Och sen åkte han och köpte patroner. 20-åringar får inte köpa patroner. Får de inte det? Nej, det står ju på en liten Ja, lapp. men var inte det sprängämne det? Ja, det också. För han hade ju en bomb i bagagen Ja, också. dessutom. Men tänk dig scenariot. En av världens mest bevakade människor ska hålla tal. Secret Service är där och checkar och lokalpolisen är där och checkar. Och där kommer Nisse Hult med stegen. Klong, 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 klong och ställer upp den. Ingen ser något. Nej. Men det är kanske på SVT som har missuppfattat. Eller vad tror du? Nej. Eller ja. Jag vet inte vad jag tror. Eller har de samma version som alla andra mainstream media? Ja. CNN report, Thomas Crooks purchased a 5-foot ladder on his way to the rally and was able to somehow carry this ladder along with his rifle to a building with a direct line of sight to Trump's podium. A building that was occupied by heavily armed police. Tonight, ABC News has learned that heavily armed local police were stationed inside that building and missed Thomas Crooks climbing up the outside of the building to the roof. With rifle in hand, Crooks used this ladder to climb the building and was spotted on the rooftop 30 minutes before he opened fire. He was photographed by police and reported 25 minutes before the shooting. He was even confronted while on the roof before the shooting. A local police officer climbed up the roof and confronted Brooks moments before the shooting. The officer grabbed hold of the edge of the building, pulled himself up to be able to look, and according to what he's told me, shooter turned, rifle was pointed at the officer. The officer, defensive move, kind of ducked, fell, lost his grip on the building. Bystanders began pointing out Crooks to police a full 2 minutes before he opened fire. Look, they're all pointing. The Atlantic, maybe the Pacific. Yeah, someone's on top of the roof. Look. There he is right there. Right there, see him? He's laying down. See him? Yeah, he's laying down. The defensive sniper detail was looking directly at him a full 40 seconds before he opened fire and allowed him to fire a few shots before taking him out. The first shot fired grazed Trump's right ear as he turned his head towards the shooter. Had he not turned his head, he would have been murdered on live television. Ja, Dagens Nyheter är också på. De säger att talet blev avbrutet. Ja, fast det är väl ingen lögn? Nej, det är ingen lögn. Han blev tvungen att evakueras från scenen. På grund av smällare. Hopp. Och de skriver precis likadant som CNN. Ja. Ja. Och det var de som de plockade början på förra filmen där också, CNN. Ja. De säger ingenting om mordförsök. Nej, men här står det ju Trumps tal vart stört av Secret Service. Åh, herregud. Ja, kära någon. Och vad skriver, är det Omni det här? Ja, nej, TT. TT. Trump evakuerad från scenen efter smällar. Ja. Pang, pang. Eller en uppercut, eller? Påsksmällare kanske. Ja, vem vet. Och här rusar de Trump av scenen efter att han har fallit. De skyndar honom av scenen. Det gjorde de inte. Nej. Och han föll. Nej, gjorde han inte. Han duckade. Ja, han duckade. Och han tappade skorna. Ja, det gjorde han också. Och vad säger Svensson då? Ja, vad säger Svensson? Men satan i helvete vilken miss. Det går säkert bättre än nästa gång. Hur dum får man vara? Ja, hur säger man om man är skådespelare då?
Don't miss Trump next time. Jack Black. Jag såg att han ska flytta om Trump vinner. Jag tror att han har en anledning att göra det. Han har ju Biden på tröjan där, ser jag. Ja, det säger mig att han sitter nog redan någonstans. Han kanske har flyttat. Ja, han fick han ställer in sin turné i varje fall efter att han sa det här. Han kommer på att det kanske inte var så lämpligt. Nej, det var direkt olämpligt. Ja. Så säger man inte. Nej, men det gör man inte. Vad säger lärarna då? Ja, vad säger lärarna? De är ledsna för att skytten missade. Va? Mm. Ja, och så, ja, men vadå Justice for George Floyd? Hon har inte förstått något. Nej. Och den ska utbilda. Ja. Gode tid. Ja du, fin bild. Ja, fin. Det finns ju många som håller på med och försöker att förutsäga vad som ska hända. Ja, och vi kommer att få titta på en kille som heter Jay Snip. Det är plockat ur en gratissändning på Rumble med Beyond News. Så den kan ni titta på där om ni är intresserade. Han läser upp vad Cliff High har gissat sig fram till. Han ligger och dammsuger nätet på vilka ord man använder och så sätter han det i några algoritmer och på det viset kan han försöka förutspå vad som kommer och hur det ska hända och när. Och ibland har han väldigt rätt och ibland har han lite fel. Ja. Så vem vet. Men det var lite intressant för de nämner Sverige. Ja. Och efter det så kommer det från Future Forecasting Group lite grann också. Men vi... En sån där remote-vieware. Ja, vi fortsätter där sen. I want you to first start to read, if you can go back to the script I sent you here from the notes from Clough High earlier today, suggesting that we might have an attempt 2.0 here. It's in the immediacy data report right now. Can you read those first couple lines from Cliff there as well? Let me pull up that, what the heck? Cancel. Yeah, so he's saying the next attempt will be framed as an accident, meaning the next attempt on Trump's life will be framed as an accident. Timing? Well, he says both Sweden and Ireland are going to pop off into phase 2 in this month. Phase 3 is continuous fighting, rebellion, and the assault against the political structure. Phase 3, Ireland in late August. The government is going to kill some protesters, and that will set it off over there. Clearly sticks out is that line about a suspected shooter firing multiple shots from an elevated position outside of the rally venue, which would synchronize with some of the things we've been picking up on social media about a man dead on top of a roof outside of the rally itself. Yeah, and witnesses who were there on the scene have talked with our... Och det här var ju inte igår de la ut det. Nej, 17 mars var det. Det står ett datum på en av bilderna som kommer härifrån. De får ju liksom lite bilder och ord till sig som de försöker tolka, eller de försöker egentligen inte tolka, utan de säger bara vad de får. Ja. Så får man ju se vad det blir. Och här säger de det alltså skarpskytt, någon där uppe, mörda, alla ögon på mig, titta vad jag kan, dö, grattis, applåder, glädje, karisma. Titta vad jag kan göra, ska det nog stå. Ja, det står det faktiskt. Dåligt översatt på Google-engelska. Eller svenska, eller ja. Ja. Och så här står det, titta ner, synen på geväret, hitman att hyra, skarpskytt, offentlig person mördad, politiskt motiverat, historien upprepar sig, varning för nationell säkerhet, planerat och genomförs. Alltså mellantal, alltså mid-speech, alltså mellantal de pratar. Ja, precis. Det är när de är ute och kandiderar kallar de tydligen det då för mid-speech, om vi har förstått det rätt. Ja, och upprördhet. Och det här längst ner till höger står det då att det är 17 mars 2024. Ja. Så och så kommer det en profet här, och det var också i mars som han profetiade det här som han säger det. About America all throughout, and I saw Trump rising up, and then I saw an attempt on his life. This bullet flew by his ear, and it came so close to his head that it busted his eardrum. And I saw he fell to his knees during this time frame, and he started worshiping the Lord. He got radically born again during this time frame. I'm talking
people say he's saved now, but he becomes really on fire for Jesus for what I saw coming. And then I saw people interceding when I saw him winning the presidency through great. The Lord showed me it would go clear into the summer. Great persecution would come on him through the judges and through the law and all these people trying to sue him and all this stuff. But there would be a stop to it, and there things would start to break free come toward the fall. And then I saw him winning. Ja, minsann. Det var en profetia. Det är några andra som har haft profetior också. Om både det ena och det andra. Ja, men det här är så fantastiskt. Simpsons vet jag ju. Ja. Men Illuminati-kort har jag aldrig talat om. Nej, de kom ut 1995. Ja, just den där i alla fall. Ja, för sen finns det ju massor att välja på Amazon. Det finns det, men jag tror de kanske började komma ut då. Helt fantastiskt. Ja. Eller märkligt. Eller... Och de har ju profetiat om både det ena och det andra olika djupa staten-katastrofer, eller vad vi ska kalla dem för. En massa planer. Ni kan titta på filmen här så får ni se lite. Ja, du, högtryckstvätten kom fram. Ja, det gjorde den. Vi får hitta först om de ska tvätta taket FBI för. Ja, fort som fan innan någon har hittat något, eller? Ja, kan vara så. Eller? Ja, jag bara undrar. Det är väldigt konstigt. Väldigt konstigt är det. Men du, det är väldigt mycket som är väldigt konstigt. Det finns något som heter America First Legal. Och det är någon blandning av USAs bästa juridiska, politiska och strategiska tänkare. Och de vill ju liksom att det ska vara enligt lag. Ordning och reda. Ja. Eventuellt löning på fredag. Ja tack, gärna. Ja tack. Och de har skickat ett litet brev. Och det har de skickat då till, jag antar, någon FOIA-chef. Och det de skriver då, det är att de lutar sig emot en paragraf som heter 552 och kräver nu ut all kommunikation mellan Förenta Staternas Secret Service och alla e-mailadresser som slutar på HQDHS.gov som rör skyddsdetaljen om tidigare presidenten Donald J. Trump. Och så begär de ut alla register som är i förvar av sekreteraren Alejandro Mayorkas. Och den. Och någon Christy Canileoni, den och någon spaghetti. Och alla andra tjänstemän i deras front office som har att göra med ökad säkerhet för tidigare president Donald J. Trump. Och så vill de ha register över alla dokument och alla kommunikationer från inom de här underrättelse- och säkerhetstjänsterna som har att göra med president Trump-hotet. Och när det står DHS för Department Home Security. Och jag kan tänka att
det här var kanske en riktigt bra grej. Man kan dra nytta av att det här hände. Det är klart man kan. För de kan nu få ut de här papperna helt legalt utan att någon kan protestera. Det är klart som 17 de ska dra så mycket nytta av det som möjligt. Ja, annars är det ju dumt. Ja. Och i och med det här då så kan de kanske outa en och annan Secret Service. Chef, anställd, ansvarig. CIA, Mallorca kan de... Ja. Han är konstig. Ja, nej men alltså jag tror att det går att få ut väldigt mycket bra grejer av det här. Så det kanske inte är så konstigt att det var lite märkligt alltihopa. Man kan undra. Man måste undra. Får man inte undra så blir man nästan ledsen om dagarna. Det finns ju det vi inte får undra om också. Ja, det gör det ju. Men jag tänker inte vara så politiskt korrekt. Nej. Alltså, det här med lutande tak. Lutande torn till Pisa kanske. Ja, ska vi pissa? Nej. Det har ju blivit en liten grej. Ja, verkligen. Så, ja. Tror om det var det här han tänkte på, Elon? Ja, det kanske var. Man vet aldrig vad han tänkte på. Nej. Och sen har man då ny teknologi som säkrar upp huset mot federal government. Ja, men det är ju perfekt. Jag tror jag ska skaffa en sån. Ja. Med en liten ramp. Och Putin han har lite idéer. Ja, de tycker det. De tycker att USA kan lägga pengarna på att säkra upp sig själva istället för att skicka pengarna till Ukraina för att säkra upp dem. Ja, och jag tror att Putin har en sån här kurs de kan få gå som ligger online. Ja, det har han säkert. Hur man går på lutande tak. Ja. Ja, ja kära en väldigt rar liten kussa. Ja. Och sen förstår du så är de hälsar på i New York. Maria Zakharova och några andra av det ryska ministeriet där. Och när de nu är där får vi hoppas att de inte träffar Biden i varje fall. Vadå då kan de bli sjuka. Nämen, är han sjuk? Är en vanligt? Ja. Pictures of President Biden right now. He's boarding Air Force One. I'm told these are live pictures. This is a bit odd because he has tested positive for COVID, but he is not wearing a mask. It's unclear why that's happening right now, but I'm being told these are live pictures. We do have a statement from the White House. I do want to get you up to speed on some of what the White If you're vaccinated and boosted, you are highly protected. So there's no excuse for anyone being unvaccinated. This continues to be a pandemic of the unvaccinated. Here's the question that I have on that. These two men are both elderly. Donald Trump is an elderly man who, for whatever reason, was given 9 seconds to take a iconic photo op during an active shooter situation. Weird situation. We'll figure that out one day. But his survival of that and bouncing right back and going right to his convention is being conveyed in the media world as a sign of strength. This current president of the United States is 81 years old and has COVID. Should he be fine in a couple of days? Doesn't that convey exactly the same thing? That he's strong enough, older than Trump, to have gotten something that used to really be fatal to people his age. So if he does fine out of it and comes back and is able to do rallies, isn't that exactly the same? I mean, it's not exactly the same. It's not the same incident, but it's an elderly man coming through out of an illness. It should. Ja, du. Det blir inte en ny vicepresident, eventuellt kanske. Ja, han är i alla fall föreslagen just nu. Ja. J.D. Vance. Ja. Och han har vuxit till sig. Oh ja. Ja, han blev plötsligt 2 decimeter längre när han var vicepresident. Ja, eller är det så att de har skjutit av 2 decimeter på Donald? Jag vet inte. Ja, de är lika långa fast den ena är 1,90 den andra 1,70. Det är ju jättekonstigt. Man kan undra. Ja, väldigt mycket. Men vi ska kika lite på ifrån den där republikanska galan. Just enough next to you and defend her still today. 'Cause there ain't no doubt I love this land. We are here tonight with one purpose, and that is to elect Donald J. Trump as the next president of the United States. He is here tonight to show his courage, his defiance against somebody who tried to kill him.
Ja, de kan göra parting de där amerikanerna. Jajamensan. Det är nog jätteroligt att vara där. Det tror jag säkert. Det tror jag säkert, om man uppskattar sånt. Ursula? Ja, just nu så går det inte så bra för Ursula. Eller det gör det väl, för idag ska hon bli omvald igen trots ändå. Ja, för den Europeiska unionens domstol har bestämt att de inköpen har inte gått riktigt rätt till. De har inte varit så transparenta. De har med andra ord myglat lite. Bara lite? Bara lite grann sådär. Och de har inte tagit hänsyn till relevanta omständigheter. Ja, det har vi ju vetat ett tag det där. Och jag har lagt en längre artikel om det här på vår telegramkanal också. Men jag gissar på att de blir omvalda ändå. Och det här, tydligen så är det ingen som har skrivit om det här i våra vanliga mainstream. Det här är från Epoch Times. Nej, men de berättar ju inte sånt som... Nej. Ja. Ja, Ursulas svindleri, det är väl inte riktigt samma sak som det de håller på att göra med bidragen för de här jävla elstationerna. För de ligger långt efter elstationerna. Där är det bara miljoner. Ja. Men tydligen så är det så att de har blandat upp kartorna lite grann. Och den ena ger bidrag och prickar av på sin karta. Och den andra ger bidrag och prickar av på sin karta. Men de samkör inte kartorna. Men gud vad smart. Ja, men jättebra, så det. Och sen så om 5 år så behöver de inte ha laddstationerna kvar. Det är väl de etableringsbidragen när de hade från EU förr i tiden. Det kanske de har fortfarande. Ja, i alla fall så har ju Jens då tagit fram lite grejer. Skellefteå Kraft, de har fått 189 miljoner av Energimyndigheten för att bygga laddstationer. Och 100 av dem har gått i bidrag till OKQ8. Och de avtalen är hemliga. Nej. Jo, ersättningen får de inte, det delar de inte ut. Så han frågar, ska jag ta strid för att få ut dem? Får jag sucka? Ja, kan man säga. Begär ut, för fan! Ja. Och sen så, ja, det här är ju egentligen samma då, att kartorna är inte samkörda. Men han har tagit fram ett kartverktyg som visar hur det har gått till. Och bland materialet som kommer att komma då så ger Naturvårdsverket ett bidrag för att bygga laddstationer för tunga fordon. Och sen ger Energimyndigheten bidrag för att bygga andra stationer 800 meter bort. Och så betalar du och jag och några till 5 miljoner för det här kartstrulet hos myndigheterna. Och på den här lilla ytan som är 1000 gånger 1000 meter så har vi via 3 myndigheter, vi skattebetalare, betalat ungefär 20 miljoner för laddstationer som inte skulle ligga nära varandra. Ett kartmisstag. Ja, och sen fick ett annat laddjävla företag 8,4 mille i förskott. Och därefter så beslutar bolaget att ge koncernbidrag på 5 miljoner till moderbolaget. Och då har moderbolaget plötsligt beslutat att vi betalar ut en aktieutdelning på 12 miljoner till ägarna. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men det här är ju, alltså det är ju skattesmit, fulspel, tvättar sina pengar. Jag tror det är många nackar som kommer att rulla. Och sen så är det ju då en film på hur det ser ut. En tillfällig elanslutning av laddstationen med öppen förläggning. Är det rätt eller fel? Elsäkerhetsverket svarar att de har aldrig gjort tillsyn på publika laddstationer trots miljarder i bidrag. Om man gör någonting själv hemma, då kommer de banne med snabbt som bara den. Och där är böter och allting. Ja, men då är det en annan sak. Ja, det ska vara en sån kabel i alla fall som heter någonting som är gul och tjock om den ligger oskyddad. Och så är det någon snubbe som säger här, kabeln på bilden ska vara fast förlagd i marken. Där den ligger blottad och det finns risk för mekanisk påverkan så ska den skyddas. Och i och med det behöver ingen djupare inspektion göras för det här duger inte. Ja. Vad säger man? Ja, vi går tillbaka till 1912 istället. Greta Johansson tog ledigt den 13 juli då. För hon skulle vara med på OS, vad heter det? Simhopp på damsidan. Och hon är en pionjär. Hon är en stor kvinnlig förebild i Sverige än idag. För hon trotsade läkarnas varning. Och du vet, läkarna vet och kan. Ja, de vet. Kvinnor kunde bli både sterila och hysteriska på grund av idrott. Jag undrar, vilken idrott har de här sysslat med? Ja, det kan man undra. Ja, vad säger man?
är stum. Är det inte simhopp så kanske man äter Marabous choklad med vit plast i. Ja, det går inte bra. Men det är bara plast i några få. Ja. Och det vet de. Ja. Det är därför de återkallar. Alla. Gode tid. Ja. Country move on from the recent cost of living challenges by prioritizing wealth creation for all communities. The country move on from the recent cost. Så älskad verkar han inte vara. Inte så väldigt mycket. Jag kan förstå det när han sitter där och pratar om att det är dyrt att leva och det sitter han i sin krona med massa diamanter på huvudet. Så det är klart, visar han sig ut i en guldvagn. Ja. Nej, det är så jävla bedrövligt. Men det är optik. Vi ska se det här nu. Jag tror det. Så det är tufft nu för dem. Är det något som också är tufft? Ja, nu ska Storbritannien bli först. Det är bra att man är först med något. Men det kan nu låta bli det där. De godkänner labbodlat kött. Till att börja med för djurfoder då. Jo du. Varför? Ja, det kan man. Jo, det vet du väl varför. Forskning tyder på att djurfoderindustrin har en klimatpåverkan som liknar den i Filippinerna. Det 13:e folkrikaste landet i världen. Det är klimatet, förstår du. Ja, det här är så äckligt så fy fan. Men det är inte kött de odlar. Nej, du förstår, de odlar kyckling säger de. Ja, men det gör de ju inte. Det gör de inte ens det. De tillverkar genom att ta ett litet prov från ett kycklingägg. Odlade med vitaminer och mineralsyror bla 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 i laboratorium. Och då kallar de det för att de odlar kyckling. Om de ska säga någonting, jag behöver inte säga det heller, men då kan de åtminstone säga att de ska odla ägg. Ja. Nej, jag tror faktiskt inte att det är så himla lyckat. Nej. Så det hoppas jag att det går åt stöpen för dem. Nej. Jag är inte nog med att de ska göra konstgjorda ägg. Nej. De stackars kycklingarna dör också. På grund av vindkraftverk. De tror att marken skakar. Så kycklingarna dör i äggen. Fy fan. Efter. Den är vindkraften, är den till för glädje för någon? Ja, jag vet inte. Alltså den första kläckningen efter att vindkraften kom hit var helt misslyckad, säger lantbrukarna. Men det kommer mera. Ja, då kan man ju undra hur går det för de som lever i havet? Ja, det är det någon som har koll på det? Har de tittat på det? Man har ju hört, men de har säkert inte tittat på det på allvar. Nej, men det är väl lika illa för dem. Det blir väl vibrationer nere i havet också. Ja, planerad vindkraftpark i Kattegatt får grönt ljus. Ja, jag tycker det är så bedrövligt. Så de kallar de det för Natura 2000. För det är för naturens skull. Ja, men de kunde ju ha NATO-övningar på det gärdet där nere i Skåne. Så då... Ja, gud. Ja, så här är turisttider. Sommartider, turisttider. Sommartider, hej. Ska turistskatta? Ja, kanske vi får göra. Nej, jag vet inte riktigt vad jag tycker om ett sånt här förslag. De har gjort en undersökning där de kommer fram till att det kan vara jättebra. Säger de. Jaha. Ja. Så om jag åker till grannkommunen så ska jag betala skatt extra? Ja, vi kom aldrig fram till när jag försökte komma fram till vad det gällde. Hur långt man behövde åka om man säger så. Ja, och jag menar, hur vet de om jag är turist eller inte? Det är en bra fråga. Ja, på västkusten vet du, där gjorde de ju så, och nu pratar vi 30-40 år tillbaka i tiden, att priserna de hade för lokalbefolkningen var inte samma som de hade för de fastboende. Okay. Det skilde rätt mycket pengar. De höjde priserna till semestern. Ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Men du, alltså tänk på Sälen och de här områdena, där är det ju också det. Det är ju svindyrt alltså. Ja, och det är lagom till skidsäsongen. Ja, nej, jag så tror... de har hållit på ett tag. Ja, det är klart som fan skor sig. Men ska de ta ut mer pengar av oss, då är det fan inte kommunen ska hantera det. Nej. Vi har ju sett vad Jens har kommit fram till hur de hanterar våra pengar. Får ju bara laddskåp överallt. Ja, det får skarvsladdar. Nej, herre min skapare. Ja.
Ja, då ska vi försöka att få lite bra läggning här också. Vi lägger upp en dag tidigare än vad vi brukar, för jag ska bort hela helgen och det har hänt så himla mycket så vi vill inte dröja en timma till med det här. Nej, det vi tittade på igår, det verkar nästan inaktuellt idag redan. Ja. Tyvärr så är det så. Så det blev ett torsdagsinlägg. Det vi tyckte var lite intressant är att det vart en vicepresident utsedd. Så man kan väl säga att det är lite frågetecken runt honom. Ja, och inga små frågetecken Nej. heller. Så därför är vi lite nyfikna att höra vad det finns att berätta om honom via korten. De har något bra att avslöja för oss. Ja, jag leker upp och ner tydligen. Ja, visst då. Nej, den var upp och ner. Har jag lyckats att göra så nu igen. Världen och 9 i stav. 7 i stav. Vagnen. 4 i mynt. 6 i stav. Ja, jag ska göra lite så där. Tror om det går att pyttelite zooma. Jag ville ha världens bästa kamera till det här, men jag har inte det. Det har varit lite större. Så. Ja. Det kommer att gå undan. Mycket stav. Ja. Stav är ju eldfängt. Och snabbt. Och så har vi vagnen där som också är snabb. Jag tror att det är världen ska visas någonting. Det kommer att vara lite... Vi brukar säga att man kämpar på. Men jag tror det kommer att vara lite bråk. Ja. Det kommer att... Hans förflutna kommer nog komma ifatt honom, tror jag. 9 där uppe. Dåtid. Det kändes han sig som att man nästan i mål. Eller något. Världen kommer att tjäna på det här i alla fall, så känner jag. Den påverkar ju den. Och den här, han sitter och håller i för allt han är värd. Ja. Vill inte släppa taget. Nej. Men kan det vara att han sitter där han sitter för att det ska bli lite bråk kring honom? För att det ska bli lite upptäckter? Kan det vara. Ja. Dimridåer, lögner och... 7 i bägare och 10 i mynt. Ja, men kanske att det ska vara så att det ska vara lite dimridåer som ska skingras för att få familjer att bli lite helare. För det han håller på med är ju inte friskt. Nej. Eller den branschen han jobbar i, så ska man väl säga. Sen vad han har gjort, det vet vi väl inte. Nej. Men att det kanske behöver belysas lite för att... Ja, vi kör ett par till. Ja, lite så här, titta inte här, titta där. Ja. Det är skenmanövrar. Ja. Väldigt luddigt alltihop. Ja, det var ju inga klara besked. Nej, det var definitivt inte. Men tarotlekar stavar lite illa, så det var väl inte så konstigt i och för sig. Men man säger världen där också. Ja. Det är ju liksom, de har ju gått varvet runt. Når ju liksom till ett slut. Vilka tänker du har gått varvet runt? Händelseutvecklingen. Ja, att vi är på upploppet, det kan ju ingen säga något om. Det håller jag med dig för 100%. Men det känns som att vi ska titta på det här så vi kan missa det där lite grann. Och någonting kommer att bli av det här som kommer att gå sönder lite grann inom oss. En splittring. Och hans bransch har ju varit
och vara mygga på små barn. Mm. Det var ju vad hans företag sysslar med. Mm. Helt i det öppna. Men det kan man förstå att det fanns väl annat och mer bakom. Ska vi ta ett sista kort och se? Det är ett skådespel alltihopa. Det är ett skådespel alltihopa. Ja, jag tror det. Blandell har ju tillgång till allt. Han kan hitta på precis vad han vill. Magikern. Han kanske inte blir sittande så länge då. Han kanske bara är där för att röra om i grytan lite. Det är så svårt att tyda ut någonting klart. Men det är luddigt. Allting är väldigt luddigt och det ser inte ut och det är inte som det ser ut att vara. Nej. Känns det som. Det är det inte. När han växte 2 decimeter. Ja, du förstår. Eller man krympte. Ja. Man vet ju inte. Nej, det är lur och ännu mera lur. Men jag tror det kan nog vara lite adrenokromkänslan. För det är den jag känner att det nog lutar åt när det gäller honom. Ja. Spännande. Ja. Vi får se vad det Vi får blir. se vad det blir. Ja, nu ska vi ta ledigt. Nu ska vi ta ledigt. Ha en jättehärlig helg. Och trevlig torsdag. Ja. Hej då. Hej då. Scarlett, how many nuts are over here? 6. Here. 6. Here. 6. And what about over here? 6. And in the middle there's 4, correct? Yes. Now, if I move this here and this here, how many nuts are here? 6. Here. 6. Here. 6. What about here? 6. And there's 3 in the middle. Now, if I move this here and that there, how many nuts are over here? 6. Here. 6. Here. 6. And here. 6. Okay, and there's 2 in the middle. Now, if I move this here and this here, how many nuts are here? 6. What about here? 6. Here. 6. And there. 6. And now there's 1 in the middle. Now, if I move this here and this here, how many nuts are here? 6. Here. 6. What about here? 6. And here. 6. Now tell me how many's in the middle? Wait, what? Where'd they all go? Wait. Shazam. Wait. Wait. Hold up. Wait a minute.